subscriba också. Nu kör vi igång den här vloggen då. Hej båtjävel. Ta oss över båten. Jag ska kapa skiten. Nu kommer våra dumma idéer. Ja. Nu kommer vårt helrör här vi har köpt ett helrör. Allt då. Ska vi en vind i den? Ja. Dag 100 på Bora Kaya Island. Ja, har tappat räkningen. Man har jag vet inte längre vad jag ska vlogga om. Eller hur jag kommer klippa. Eller hur jag kommer klippa det här. Jag hoppas att materialen är underhållande. Nu ska vi gå och utforska lite andra stränder. En till strand! Ännu en strand. God dagen. Jag bottnar inte där. Kolla hunden. Thank you. Mango colada. Den där var god. Va, man känner ju knappt sockret. Vad fucking knastrar i köpet. Ska jag säga 10 av 10 form på en solig strand. Ännu en dag i paradiset. Ja, svårt att klaga på det här vädret. Men nu ska Micke. Nu ska Micke åka paddel. Eller vad fan. Är du redo? Jävla livsgift. Äventyrsfyllt. Spännande. Man är så ut. Där gick han ner! Pablo. Drag 3000 av alla dagar. Jag har inte koll på dagarna längre. Vi ska gå iväg och göra något väldigt smart. I alla fall jag. Andreas ska klara sig själv ett tag. Ja.
För er som inte har gissat den så står vi utanför det här stället. Vad är det vi ska radera på med, Andreas? Magaluf. Denna fining. Mitt mästerverk ska försvinna. Är det Magaluf försvinner? Och morsan, jag är ledsen för att jag gör det här. Det måste göras, va? Nu är det bara att köra. Let's go. Vi sitter inne på stället med Insomni. Jag kan länka artist och ställe här. Bordet är uppe, vi ska väl börja nu då. Då lägger jag på en timelapse så får vi se när allt det här är klart. Han kan se mig härifrån. Ta ficklampa. Jag ser Andreas. De har lidit i 3,5 timmar, men det är fan värt det. Du är fet som fan. Nu ska äntligen få käka. Är du fucking hungrig? Jag har inte heller ätit någonting. Han har fått fotmassage och jag har blivit torterad i 3,5 timmar. Du kan fan tappa känseln när man ser fötterna. Fan, benet donar av. Jag tappar känseln. Jag kunde inte gå. Det var kul att ta ut 30 000 pesos ur maskinen. Var det 3 gånger eller? Så jag tog ju en maskin så gick den sönder och bara, har du slut med det här? Fick jag gå till nästa? Ja. Ja, men jag vill käka nu i alla fall. Hejdå! Går bra? Nej, jag har ingen banan. Hur det där skulle gå?